Elin Fagrell Holmsten är för till sista vilan, maken Albin om begravningen, aldrig gråtit så mycket. Elin Fagrell Holmsten blev bara 22 år. Efter en tids kamp mot den obotliga cancern gick hon bort i början av 2023. Hennes öppenhetliga livsberättelse berör det svenska folket och lämnar ingen oberörd. Elin Fagrell Holmsten, från Nossebro, var bara 20 år gammal när hon drabbades av tjocktarmscancer. Hon valde tidigt att dela med sig av sin berättelse på sociala medier, ett sätt att öppenhjärtigt stötta de som går igenom något liknande. Via Twitter fick hon även kontakt med sin kärlek Albin Fagrell Holmsten. En vecka efter deras första dejt, där ömsesidig kärlek uppstod, startade cellgiftsbehandlingarna. Det var en tuff period som i sinom tid tycktes ljusna och många trodde att cancern var borta. Elin fick en nystart och flyttade ihop med Albin. Men en kort tid efter började hon må dåligt igen. Cancern var tillbaka i obotlig karaktär och hade spridit sig från tarmen till skelettet, äggstockarna och lymfkörtlarna vid höfterna. Här kan du läsa mer om Elin Holmstens svåra cancerbesked. Elin Fagrell Holmsten fick sitt drömbröllop. Elin talade ut i flera medier om sin kamp mot cancern, och berättelsen om Elins unga liv i kampen mot den avgrundsdjupa sjukdomen berörde många personer som hörde av sig till henne. Trots dödsdomen fanns något desto ljusare och varmare som Elin såg fram emot, ett bröllop och ett sista farväl i kärlekens tecken. Många var inte heller sena att bidra när Elin startade en insamling till bröllopet där hon fick ihop hundratusentals kronor.